Unibet, det enda spelbolag som tar med sport på allvar. Kosttillskott på nätet. Snabbt, enkelt och billigt. Gymgrossisten.com. Tight guard, keep those elbows in, Jonathan, when you're coming in. Careful, guys, be careful. Ingen aning. Jag har ingen aning vad jag ska hålla på med om jag inte håller på med MMA. Det är skitsvårt för mig att säga. För att, alltså, MMA är som det är jag nu för tiden. Ja. Nej, det är skitsvårt. Det är också, alltså, när folk tänker mig så tänker de väl MMA också, de flesta som känner mig och allt sånt där. Så jag är skitsvårt att tänka vad jag ska göra utan om jag inte hade hållit på med MMA. Förhoppningsvis så hade jag väl kunnat, alltså, för en gång skulle mitt liv ta det lugnt och inte behöva bli bäst i någonting. Men på något sätt så blir det alltid sådär för mig. Och jag börjar i så måste jag bli bäst. Skitjobbigt där. Det är alltså jobbigt. Men ja. Som med tv-spelen. Alltså jag kan spela ett tv-spel. Jag spelade Mass Effect här för ett tag sedan. Om någon vet vad det är. Skitbra spel. Mass Effect 2 spelade jag i typ 2 dygn sträck. Spela om det, sen kommer jag inte ihåg någonting. Alltså för jag bara suttit och spelat. Så jag blev manisk. Jag blev manisk. Jag går in i ett spel och en van och bara så. Det är svinskönt. Välkommen! Om du följer in här så har vi studion här. Och här ska vi ta lite bilder. Jag bara, du kan ju klä av dig. Precis. Nej. Jag tar du har du tränat dig idag eller? Ja. Varje dag? Varje dag. 2 pass om dagen? Ut och springer också eller? Nej, jag kör mest, vad heter det, tabata och sådär. Och mest, vad är det för alla då? 20 sekunder, allt vad du har, 10 sekunder vila i 4 minuter. Och så 1 minuts vila och sen kör jag 8 ronder. Har du testat det när du knullar någon gång? Ingen, undrar vad en tjej skulle tänka då. Hon bara, varför är du helt stiffa? Nej, men jag, vad heter det, sa du? Tabata. Tabata, det ska jag säga till min tjej. Tabata, bom, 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 duracellen, sen vila. Bom, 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 bom. Jag ska testa det, jag har faktiskt inte prövat. Måste ju testa nya saker, speciellt när man varit ihop ett tag. Har du testat straight-faced orgasm någon gång? Nej. Det är jävligt roligt. Nej, att man inte ska göra, att man ska se. Ja, det måste jag testa också. Jag har ju alltid personligen varit ett stort fan av hela kampsportsvärlden, så att säga. Jag tycker det är otroligt spännande. Jag har en enorm respekt för personer som vågar gå upp i ringen och slåss, liksom man mot man eller kvinna mot kvinna. Och jag tycker det är en väldigt häftig sport, alltså. Där. Jag startade ju MORE för över 10 år sedan och då, jag menar, då kunde folk relatera lite till, liksom, alltså då var ju thai-boxning någonting lite spektakulärt och de flesta kunde väl liksom relatera till karate, judo och taekwondo liksom som de traditionella sporterna. Så att, men bara på de 10 åren så tycker jag att man har sett en enorm utveckling och sen så tror jag att många har upptäckt liksom hela MMA-kulturen som en fantastisk träningsform. För det är ju fruktansvärt jobbigt och fysiskt påfrestande. Så att det är ju en träningsform som är fantastisk om man vill hålla sig i form. Han gör lite armhävningar nu. Alltså alla manliga män måste pumpa upp sig lite innan fototillfället. Det är för att det ska pulsera lite i kroppen och kännas lite. Du vet att man känner att man får lite tryck i allt. I armaturen. Mycket bra, mycket bra. När man fotograferar en person så får man ju också en liten uppfattning om den personens personlighet lite grann. För att det är lite det som handlar, porträttfotografering handlar ju om att fånga lite en del av personligheten. Så att
Jag har ju inte umgåtts speciellt mycket med Niklas, utan jag har ju haft förmånen att ta bilder på honom, och jag kan ju konstatera att han känns som en vinnare. Han har en vinnarskalle, han har ett fantastiskt självförtroende som jag tror är oerhört viktigt. Han har en liksom en stenhård inställning liksom. Han har liksom inga att förlora för honom, det är inte ett options, det är liksom inte ens med i beräkningen. Sen att han har sin norrländska påbrå. Alla vet ju att norrlänningar är de tuffaste jävlarna som finns. Vilken låt vill du ha? Boys in the Hood. Boys in the Hood. Jag fick den. Ja, jag kommer fram nu. Här får du. När vi kom hit så vägde han 71. Efter första ronden vi gjorde två gånger så var han ner på 69. Så vi får se hur det ser ut efter andra. Så jag tror han är grön. Han behöver inte göra mer två gånger. Och hur lång tid brukar de här ta? Det är alltså totalt 160 minuter. Alltså 20 minuter dusch, 20 minuter inne. Så det är 40 minuter per set. Så gånger två. Då. Ja. 80 minuter blir det. 80 minuter. Jag äger ju Sveriges 80 minuter. Så på 80 minuter rasar han kanske från 71 till 67. Så det är effektivt, snabbt och effektivt. Är det någonting som man, alltså, kan alla göra det här eller någonting som man måste vara? Ja, det är ju mycket förberedelse innan. På vilket sätt? Tagit av, han har ju bara druckit vätska under hela dagen, under liksom hela dagen igår nästan och hela dagen idag, och äter bara typ såhär kvarg. Så att vi liksom successivt så går det ju liksom, tar ju bort mer och mer mat och bara går på vätska. För kroppen liksom tror fortfarande att den får i sig det, så att du liksom lurar kroppen. Så att allting rinner ju bara av. Perfekt. Total. Det är perfekt. Nu är det perfekt. Det är perfekt. Sova så kommer du vara i fas imorgon. Du kommer gå ner i alla fall ett kilo när du sover. Så imorgon, du vet, sen är det inte först på eftermiddag, så du behöver inte göra någonting imorgon. Ja, 15 minuter kvar ungefär, Niklas. Yes. Då får du dricka och äta. Fan vad soft alltså. Alltså fy fan, det är så jävla nice. Så om jag hade haft någon, alltså, vätska kvar i kroppen så hade jag gråtit. Ja, det är så jävla nice med vatten. Folk anar inte. Jag gillar inte att säga typ så här att bara jag är grappler eller så där. Så att jag tycker att jag är en MMA-fighter, men jag har ju vunnit SM i submission wrestling liksom, så det är ju, det är bra i submission wrestling. Ja, jag är tjurig. Jag försöker alltid hitta ett sätt att vinna, så det, jag, om jag tar en match så är det, alltså, då kommer jag vinna. Så ja, jag vet inte, det är svårt att övertyga mig att någon annan ska vinna. Det är klart man tappar lite motivation, alltså, som mina fem senaste matcher blir inställda. Jag tappar min motivation, så det känns som att jag måste få en match för att få tillbaka motivationen. Alltså, jag älskar ju att tävla i MMA. Alltså, jag älskar att vinna i MMA. Det är det bästa som finns. Men
så jävla stressande hela tiden. Alltså, liksom, jag har haft 5 matcher nu. Så matchträna 3 gånger per dag. Och bara kör alltså, med skador och allting. Så här, alltså, man har ont hela tiden. Och så blir det ingen match. Och blir inga pengar. Och så matchtränar man igen. Och så blir det ingen match. Så blir det inga pengar. Matchtränar man igen. Så blir det ingen match. Blir det inga pengar. Alltså man kan hålla på sig ett tag. Men jag har hållit på sig ett år nu. Det är ganska tungt faktiskt. Och då tappar man ju lite motivation såklart. Men jag känner bara att alltså, om jag ska få en match. Då skulle det börja. Alltså, då det är det inga problem. Då måste man ju träna liksom. För att det spelar ingen roll hur dålig motivation man har om man ska gå match. Alltså, jag är ju livrädd för att få göra något annat än att vinna. Jag vet inte om ni kan tacka andra kanske matcher så. First round! Mycket bra! Mycket bra! Det är bra Niklas! Följ efter! Mycket bra! Mycket bra! Ja! Ja! Fortsätt! Fortsätt! Ja! Fortsätt! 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 Akta! Från! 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 Bästa känslan med att gå match efteråt. Alltså, nej, jag kan inte skriva det. Det är så skit, alltså, det är helt sjukt faktiskt.
Nej, jag försök att beskriva det. Jag vet inte. I just feel like the shit. det är helt sjukt. Nej, men det är typ så. Och vad heter det? Det är så kul, vet du, för man säger vilka som bryr sig så här, vad heter det? Det för, alltså, för mig är det alltså, du vet, alltså, som en fight. Men för de som inte vet någonting om fighter, det är som att man alltså, har gått in i krig. De bara så här, oh shit, tänk om någonting händer. Tänk om bland annat och sådär. Så vad heter det? Det är rätt kul att så här, ringa upp dem och höra hur... Spelar någon roll hur du vinner? Nej. Alltså, en skillnad mellan att vinna decision vinsten mot... Nej, det gör det inte. Du landar. Ja, när jag ser jag landar de här, boom, de har känt så här, fan jag kan trycka dem i huvudet på folk. Vad heter det? Jag tänkte så här, vad heter det? Fan. Oh, I'm gonna beat my face. Oh. I can fix. You're a great guy, man. Yeah. Shit. Just a little one. One more. Hey. Gosh. Thank you for that, man. You're a tough guy, though. No, I was so fucked up when I couldn't see nothing. Yeah. Wow, I was... What the fuck is that? I hold your hands. What the fuck is alltså, jag vill ju bli bäst i världen. Men Nick Diaz kunde inte ha sagt det mer rätt när han sa. Alltså, man måste älska sporten så mycket så att man hatar den. Och vissa dagar så bara hatar jag den här sporten. Alltså när man kör, man tränar så hårt som man måste göra för att gå bra matcher. Alltså, vi kör ju löjligt hårt. Och det finns inte så mycket rum för mycket annat. Så men alltså mitt mål är ju att bli bäst i världen. Jag tror att jag kan bli det. Jag vet att jag kan bli det. Jag behöver bara alltså få rätt matcher och allt sånt där. Unibet, det enda spelbolag som tar min sport på allvar. Kosttillskott på nätet. Snabbt, enkelt och billigt. Gymgrossisten.com